You're okay. No? Som du följer efter mig, stämmer det? Mår du inte bra? Jag vet inte vad, han kanske gick dit. Var det ingen så går jag vidare. Hej på dig. Vänta! Va? Nu när Bax sätter honom på sista blatte! Vad säger du för något? Vad fan håller du på med? Du kommer dö tillsammans med din integrationsplan! Mår du inte bra? Va? Var det ingen så går jag vidare. Hej på dig. فاج القلب يزومه الهم والغم بيك الله ولدي ليك الله غير بكي ولدي تخاف ما تحشم ما هو شيعي خف ما تحشم لحبيب ولدي هاجي عندي نتصابر انا وانت هلا نغير عوض راسك على صدري لحنين نروي الولدي Halim! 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 Du måste vakna nu. Se på mig nu. Jag älskar dig så.